stycken kvar. 09-13-300. Och vi har ju faktiskt en färgfemma kvar, så missa inte det. Lars Jansson, du är fantastisk. Vilken musik, va? Man ser verkligen hela publiken dansa med Anyone Home. Och så en extra applåd till honom därför att han fick ta emot Skaps hederspris här för ett tag sedan. Grattis. Välvärt.